Och nu tänker ni att då kommer det någon så här sorglig låt om olycklig kärlek nu, trubbad ur jävel, tänker allihop. Så här. Tråkig inställning från er sida, tycker jag. För det finns ingen olycklig kärlek. Det finns ingen olycklig kärlek. Bara alla idioter som inte vill ha en som gör en olycklig. Men kärleken är alltid lycklig, så skyll aldrig på den. Om ensam är stark, då är fan mig hellre svag. Om själv är bästa dräng, är hellre en skitdålig dräng. Och om man står sig själv närmst, då ligger jag hellre ner nära någon annan. Och jag går av för hackor. Jag testar att jag går av för hackor. Jag är glad att jag går av för hackor. Jag skiter i vad skåpet ska stå. Jag har aldrig haft någon lust att sätta den här foten. Jag svävar hellre på en helt annan nivå. Och nu när jag har slagit hål på de gamla klyschorna kan jag passa säga till er som ett av kvällens viktigaste budskap. Ta ut glädjen i förskott. Annars kanske det inte blir någon glädje överhuvudtaget. Så ta ut glädjen i förskott.